Dualdi Gaming Extra. Hej hej och välkommen till Dualdi Gaming Extra med mig Figgen och Rainbow Six Siege beta. De har gjort om lite sen jag körde alfan. Just nu så finns till exempel inte alla operators upplåsta, utan man får låsa upp det med de här det står 745 poängen. Så jag kan gå in på Smoke här till exempel. Nej, det gör vi inte alls. Utan man kan låsa upp Unlock New Operator och så tar vi SAS till exempel och så tar vi Sledge. Och då kan jag låsa upp han då för 1000 sådana poäng. Första jag låst upp kostar typ 200. Eller något sånt där då. Vi ska ändå till Smoke här för att visa. Det är nämligen så att de har gjort upp med loadouten lite så här så man kan customiza vapen. Och det är även så då att man kan köpa till exempel, nu ska vi se, jag gillar ju inte såna sikten riktigt. Triangle reticle gillar jag inte, one dot sight. Okej, då köper vi en sån. Gjorde jag den nu? Okej, unlock. Så, då får jag den, confirm. Tack så mycket. Sen kan man ändra barrel och som ni ser recoil pattern nere till höger ändras beroende på vad man har. Så vad man än gör så förändras de lite grann. Här är vi lasersikt också. Jag har lust att testa det faktiskt. Kan jag lika gärna plötta på det. Och det här är då för defenders så att det är egentligen bara jag förstår inte riktigt systemet att man har så. Sen finns lite skins och sådär. Och så kan man ändra lite olika plyttlar här. Vi ska se SMG-11 här. Till exempel skulle vi kunna köpa en liten sån här grip till. Så den ser jätteful ut. Så, tack så mycket. Så, det är close combat-vapen då. Så att jag hade 200 där, kan vi köpa lasersikter till den också. Yes, thank you very much. Då ska vi spela då. Det har kommit lite nya banor. Sen finns det Team Deathmatch Bomb, Team Deathmatch Secure Area. Ja, det finns ju inte så mycket mer än multiplayer. Men det ska komma ett Coop-läge också som heter Terrorist Hunt som fanns i de gamla Rainbow Six-spelen som... Ja, det jag tyckte var roligast egentligen. Jag och Kai satt och nötte där som dårar. Så förhoppningsvis kommer jag och Kai och kanske andra spela det. Men det blir nog lite competitive också. För det här är ett spel jag kommer skaffa. Det är ju ganska korta rundor. Och det är först en till tre kör man. Så som max kan det vara 5 rundor då. Och man börjar som attacker eller defender och så växlar man efter varje runda. Jag hade ju tyckt egentligen det hade varit bättre att man kör till exempel 3 attacker, 3 defender. Eller något sånt. Så man slipper liksom växla roll varje gång. Det tycker jag är lite träligt. Något annat då. Banorna hittills ser väldigt bra ut. Vissa är jättetajta och andra är jättestora. Så att vi återkommer så fort vi är in game. Och det verkar bli rätt snart. Jag tror vi kommer in i ett game här som redan är igång faktiskt. Känns lite så. Men jag återkommer så fort det är en ny match. Så ska ni få se en hel match helt enkelt. Så får vi se hur det går. Så där, då är vi alldeles strax igång med matchen. Den här, jag ska attackera tydligen. Och den här heter konsulatet. För det är ett konsulat. Helt enkelt. Så får man välja en spawn point här. Och jag tror att vi tar gas station. Vi ska leta bomber. Så att det börjar ju då med en runda av 30 sekunder. Där mitt lag då ska försöka hitta bomberna. Ja. När vi hittar bomberna, ja då ska vi ta och desarmera dem. Men det är ju lättare sagt än gjort. För det är en massa bad guys. I alla fall 3-4 stycken. Som det ser ut nu i andra laget. De är en som loadar där. Ser det ut som. Se om den stannar. Nej, det gjorde den inte. Utan vi kör igång. Så
Det är små drönare som vi ska skicka ut nu då för att hitta bio... Ja, det är inte bomber, biohazard containers. Och de här inne, ja, de ska ju, vad heter det, förbereda själva matchen genom att sätta upp väggar och fällor och hej hej! Hej hej! Aj, satan, han fick mig. Så då får jag följa en polare här. Säger att det är i basement. De är... 5 sekunder. Då sätter vi igång där med riktiga matchen. Jag gillar ju att arbeta med uppifrån och ner, så jag kommer gå själv. Jag kommer inte köra ground floor, utan jag kommer upp här och sen så kommer jag slänga ner lite granater på ett ställe. Hoppas det där är rätt ställe nu då. Det här är inte, va? Kommer inte ihåg. Ja, vi chansar. Det var rätt ställe, va? Lite skada, tror jag. Oj, oj, vad. Det där kommer slå fel, alltså. Jag bara känner det. Blue 4 last operator standing. Nej, fisken. Det där var skitdåligt gjort. Det var jättedåligt. Usch! Det får jag skämmas över. Men, 22 poäng fick jag i alla fall. Nu ska vi defenda då. Så då ska vi fortifiera ett ställe. Se vart folket vill vara. Nej, så tog han den som jag ville ta. Det är också sånt där problem att man kan bara ta en karaktär av alla. Frågan är, jag får väl inte min... Nej, jag tror jag inte får mina grejer. Det är lite surt, tycker jag. Speciellt i public games. Arkiv vill han ta, då tar vi arkiv. Så har man bara låst upp en operatör så liksom... ja, då har man ju bara den och tar någon annan den. Ja, då kan man inte välja något. Det systemet gillar jag inte. Det hade varit bättre att ha ett system där man låser upp vapen, alltså istället för bundet karaktärer, tycker jag. Så man kan customisa själv hur man vill ha det. Än att det ska vara någon typ av... du väljer karaktär så väljer du inte klass, utan du väljer din gear mer. Det hade varit mycket mysigare. Nu ser jag att pingen är 136. Och det är också en sån här grej jag har att klaga på. Det är ju det att det är... så klientbaserade server och inte dedikerade server. Och det gör att det kan vara väldigt ostabil ping. Vi får se vad som händer nu om matchen avbröts eller... för det bara står och tuggar. Gick inte bra ändå liksom, men... efter en runda. Och det känns som runden är också så här. Det gillar jag ju dock. Att runden är... händer inget och sen säger det bara pang pang och så exploderar allt och sen är det klart ganska snabbt. Och det är väl ett element jag gillar. Men vad som händer nu, det vet jag inte. Men vi återkommer när vi är inne. Om vi kommer in. Där var vi inne och kan börja secura rummet. Till slut så lämnade den och det verkar som han hade hoggat upp servern på något sätt. Spånar jag. Spånar inte vid objektiv, helt enkelt.
Hallå? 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 Kom se lilla bussen. 10 seconds. Kan jag göra så här? Det vet inte. Det ska... Skott, hård. Op 4 has failed to find the biohazard container. Wire deployed. Lever den där? Stänger in mig själv. Nu händer det något där. Tror jag kan sätta upp en där. Förstärker väggar så inte de går sönder. Inte helt strategiskt kanske. Det är nu sån där, man bara väntar på att det ska hända något. Där var jag bakom väggen när jag blev skjuten, det är jag säker på. Bättre fly in i illa fäktar, säger jag. Fire in the hole! Fan, de tog bort den precis. De kan komma nämligen från taket där. Låter som det är de där borta. Där är den. Jag fick headshot där, det är ju dock. Det är inte det. Att du... Var han ensam, den där tratten? One is spotting with the drone, now he moves. Op 4, last operator standing. Antingen är han där eller där. Han skjuter på min barrikad där uppe, va? 5 seconds to go. Han var där nere. Och där vann vi. Jag är nöjd med den här rundan. Definitivt. Attacker då, helt enkelt. Fast jag vet inte varför det bara slog en kill, men jag fick 2 i alla fall. Ska vi attackera? Jag blev helt stiss i ögonen av det här spelet. Det är ansträngande att bara vänta till exempel, tycker jag. Det handlar ju om att defenda liksom som defender, så att då ska man defenda på ett bra sätt. Vissa bara rusar runt som tokar och är helt ostrukturerade.
Ja, det är även i Attackers också. Vi ska se. Vi har en Twenki som ska selekta sin operatör. Ta bara någon. Fippla inte med vapnen här liksom nu, utan gör det innan spelet sätter igång. På den här kan vi i alla fall se att jag har customizat lite. Jag har ett annat sikte och sova. Då ska vi se. Loading complete. På alla, så har vi Deco Chris där som har buggat ur. Det är någonting som har hänt. Det är beta som sagt och det finns buggar. Deco Chris då har inte lyckats ladda och då får vi vänta på honom. Så att vi återkommer när vi är in-game igen. Så där då sätter vi igång. Alltså för att testa både alfan och betan så har det varit väldigt lite fel, men det är just det här med connection issues som känns som det största. Och även lite hitboxes och så vidare. Alltså nu är pingen ganska låg, men man blir skjuten bakom väggar och så vidare. Ja, men folk blir låsta av någon anledning när de flyttar på det. När de försöker ladda in spelet. Det här har de en jammer någonstans. 10 seconds to go. Inser att jammern är här uppe. 5 seconds. Där hade vi en isse. Biohazard container location unknown. Find the biohazard container. Ah. Och då är de på ovanvåningen. Där var jag väldigt tur att jag vaktar ryggen. Jag vet sen inte vad det lagga till där på något sätt. Kan vara så att det kommer en klättrande genom fönstret höger också. Ja, men varför tittar jag bara på honom? Dum fan är jag. Jag var okoncentrerad en halv sekund och då man körd. Det man ska göra egentligen då om man är ett fullt lag, det är ju att sitta med kamerorna så här och guida folk. Han går runt och slår i väggar. Du har en till vänster. Kan jag säga då. Det där är en av den gubbens styrkor, att han kan slå igenom det mesta. Men skjut sönder den då! Jag har ju en jävla jammer nedanför er som låter och härjer. Ska inte... Aha. Ska vi se om de gör en bra assault. Där blev han utloggad. Det var ju lite tossigt. Jaha. Secure the container. The biohazard container has been located. Hostile activity. Ja, där är vilken spray det var. Vad tur han har. Nej. Hostile activity. Aj, blind, han är blindare än mig. Blue 4 has been eliminated. Oh, ja. Sen fattar jag inte varför de ska envisas med svartvitt på killcamen. Sen registrerar inte min kill där. Men jag har 3 kills i alla fall. 2 death. Jag är hyfsat nöjd ändå. Då ska vi defenda. Säg att jag får bingo benuda. Så, tack så mycket.
confirm loadout. Vi är 3 stycken mot 5 nu, så det här kommer bli tight. Den här Smoke då, han har en giftgranat som jag älskar i alla fall. Man sätter ut den och sen så fort man hör något ljud, då trycker man pruff. Så kommer det pruttgas och folk dör som flugor om de är i den där gasen. Men inte alltid man lyckas. Så vi ska se här om Twenky lyckas välja en operatör. Eller om han... Rotten for sure i alla fall, han verkar kunna kommunicera. Jag har ju stängt av mitt sånt i och med att jag sitter så här. Ser ni lasersiktet där? Nu ska vi se. Nest of beauty is in position. Så att om de kommer igenom taket där så tänkte jag använda den där. De hittar inte bomben. Fisken. Jag blev så stressad. Hörde inte vad han sa. Ja. Det här var alltså Rainbow Six betan. När hela spelet kommer så kommer jag spela det. Dyker, vad heter det, Terrorist Hunt upp tidigare så kommer jag även köra det. Och det är då mot AI-soldater. Får väl vara nöjd ändå med 3 kills 3 death liksom. Handkugelmonster 9-1. Det är den jävla skulden, alltså jag hatar den. Tack så mycket för att ni har tittat. Vi ses i nästa avsnitt. Hej hej.